Det är så här, jag hoppas inte. Det går rykten som är väldigt tramsiga. Som är väldigt... Det ser väldigt rädd ut. Vadå? Varför känner du dig påhoppad? Nej, vadå? Det märker jag på dig. Nej. Kan du öppna din väska? Nej, nej. Där, vänta. Nej. Vänta. Nej. Lappar den här. Okej, jag lämnar. Nej, det är så.